Vad gästen är det här? Är du vettlöse, pigslamsa? Häver du i dränga oskummade mjölk? Så sant jag lever, så är den här mjölken oskummade. Ja, hör att han begriper sig på. Ovarsamma människa. Lägg folk. De äter ju in på bara benen till sist. De vill ju ta ifrån den där ledan har. Kom in. Ja, så ser jag August i Paltebo. Ja, vad afton är allesammans på gång? Ja, men se Ola Bönerman. Ja, så nu går det kväll, Ola. Jastamentet och August. Och nu tänkte jag sätta mig och andas ett par andetag här i Paltebo. Ja, men gör det. Ja. Och du har ju gamla ben. Ja, och lika gammal som henne. Och något äldre än tänderna. Men, jag vinkar med. Ja, ja, ja. Den här ryggbastingen ger med sig. Ja, när den ska gå med sån här väst och med sig min sväg. Ja, du går ju med handen på samma gång som det vänder omkring som bönerman, ja. Ja. Förr var böneriet min huvudnäring, ja. Och handen min binäring. Ja. Ja, nu är det ju tvärtom. Nu får den ju inte saltet till bröt och springa som böneman. Halva bönemannalönen går ju åt till skoslit. Åh, är det så dåligt för dem? Är ja, det? Ja. Folk är ju så fåkunniga, va? Så de tror att de kan ställa om sitt gifte själva. Ja, så. Men så ser ni ju att det går åt helberga med äktenskapet. Ett